För mig har det alltid varit viktigt att hjälpa andra som kanske inte orkar att driva frågor själv. Och det är därför jag har engagerat mig fackligt. Och det har jag gjort på lokal nivå sedan 2003. Och så småningom började jag också engagera mig på central nivå. Därför att jag insåg att det går att påverka så otroligt mycket mer. Och kunna prata om frågorna på ett övergripande och strategiskt sätt. Som styrelseledamot så är du ytterst ansvarig för att driva de frågor som fullmäktige har gett en inriktning om. Att vi ska driva och som är viktiga för förbundet och som egentligen uttrycker medlemmarnas önskemål. Ja, men det roligaste och mest spännande är att få vara med och påverka. Och jobba både med givetvis de jätteviktiga fackliga frågorna i kollektivavtalsfrågor och arbetsmiljö och alla de delarna. Men även att kunna jobba för ingenjörens rätt i liksom funktion i samhället och hur viktiga vi ingenjörer är för samhället. Så brinner man för förbundets frågor, tycker att det är roligt att engagera sig, expandera sitt nätverk, hjälpa andra och stå upp för det man själv tycker, då ska man söka sig till förbundsstyrelsen.